Hej och välkomna till Ankdammen med Kalle och Niklas. I det här avsnittet så ska vi diskutera landägande och de olika libertarianska perspektiven som finns gällande just land. Det här med att alla känner det som ett väldigt naturligt att man äger land. Och det är någonting som de flesta libertarianer håller med om. Men alla inom den frihetliga rörelsen och de som är i kontakt med den håller inte med om det. Utan, och även inom den libertarianska rörelsen så finns det olika idéer om vad som är rätt lag för att hantera frågor om vem som äger land. Och man kan ju börja då historiskt med att ta upp skillnaden mellan de som menar att det finns ett universellt mänskligt ägande av alla landområden i hela världen och de som menar att det finns ett personligt ägande av alla landområden. Det personliga, men man kan också ställa det här, när börjar man äga någonting? Ägs det äger jag min del av världen bara för att jag finns till, eller är det så att man börjar äga någonting när man sätter någonting i bruk? Att ifall ingen använder en viss bit mark, kan man verkligen säga att någon äger den? Och det är ju vad ska jag säga, de socialistiska libertarianerna har för idé. Och nu kanske jag använder det här, alltså jag är inte så jättebekant med den här rörelsen, men det finns i alla fall en idé bland många, att eller många inom den libertarianska rörelsen, att vi alla människor äger allt land som finns bara genom att vi är människor. Och det är ungefär som du säger, att de här människorna menar att okej, bara för att du finns till så börjar du äga en massa saker. Men de här människorna är ju lite inskränkta, för de tänker sig bara att det handlar om planeten jorden. Ja, ska det hela universum då? Ja, det kanske finns utomjordiska civilisationer som jäkligt många miljoner liksom planeter. Miljarder. Ja, jag kan inte det, men det är jättemånga. Och att liksom, bara för att man existerar så har man en rätt till ett visst bit landområde. Det verkar något godtyckligt. Så jag håller med om den, alltså den grundläggande idén om att istället för att det är gemensamt landområde, och jag kan säga att en av liberalismens fader, som han kallas, John Locke, han menade ju att alla människor ägde jorden gemensamt. Men den positionen håller inte jag med om. Inte jag heller. För liksom, ja, det är lite väldigt godtyckligt att alla skulle äga allting. Men det finns fortfarande vissa problem med den traditionella, som oftast kommer från Rothbard, traditionella synen på landägande. Att bara för att man, och den är det att all, den är, det utgår från att all jord är oanvänd, oägd, och den som först brukar det har absolut rätt till den bit mark. Ja, då blir det privat och exklusivt och exkluderande. Ja, du, ingen annan får komma in på området. Om inte du bestämmer att det är okej. Ja, visst. Det öppnar upp för vissa bekymmer. I mening, ja, bekymmer, ja. Att, tycker folk verkligen att man är personlig diktator, att det är helt okej ifall någon beträder min mark och jag utan att mitt godkännande, får man skjuta den personen? Nej, inte ens enligt den här teorin skulle jag säga. Men du får bestämma åt dem att om du vill vara på mitt landområde, då måste du ha på dig en lustig hatt. Eller du får inte säga, du får vara homosexuell, du får inte använda droger, du får inte betala mig om du ska bo här, så måste betala mig. Ja, du måste ge mig en massa pengar för att du är här och sådana saker. Så man blir inte så här ultimat härskare, för man får inte hindra folk från att gå därifrån. Nej. Och det är någonting som jag hackar väldigt mycket på andra libertarianer, och det är att även om man så här får bestämma vad lagen är, så är man inte en absolut härskare, eller man har inte ett absolut våldsmonopol om vad lagen, om någon verkligen brutit mot lagen. För det kan fortfarande vara så att jag säger att du måste liksom klä på dig i rutiga kläder.
Men och så kommer du ut i rutekläder. En absolut härskare kan ju säga att ah, du har inte på dig rutekläder och mitt perspektiv är det enda som räknas. Så jag kommer döma dig till fängelse. Mm. Eller vad som helst. Men det är det som så att säga, det här med polycentrism kommer in. Att även om jag har idén om att du har inte rutekläder på dig trots att du har rutekläder på dig, så är det inte mitt omdöme som är det slutgiltiga. Nej, för andra runt i samhället och jag kan inte bara ljuga mig till vad sanningen är liksom. Utan det är någonting som man måste ha fler människor som kan vara med och bedöma om jag har bedömt rätt eller inte. Men det finns fortfarande problem med att jag kan säga åt dig att du måste ha rutekläder på dig. Bara för att jag äger en massa bit landområde. Men innan vi går in på potentiell lösning på det, så kan vi ta mutualistiska perspektivet på ägande. Som de köper att världen eller landet är oägt. Och att när man börjar använda det så börjar man äga det. Ja. Men skillnaden då mellan rothbardiansk landägande, att när man väl börjat så fortsätter man ägande. De menar bara under tiden man faktiskt använder den. Så ifall jag brukar marken, så att jag odlar vete på en bit plätt, och sen så sticker jag därifrån 20 år. Och ifall jag kommer tillbaks då, kan jag kräva att jag ska ha den här bitmarken. Ja. Mm. Och då säger ju mutualisterna nej. För att det är bara under tiden du faktiskt använder det som du har ägande. Och det kallar de besittning och bruk. Ja, just det. Så, och den, ska vi säga, ett perspektiv på rothbardianskt landägande, det är att har du väl börjat odla vete på din mark, då äger du det för all framtid. Och om du dör så kommer dina arvingar att få landet. De behöver inte göra någonting med det, men de kommer fortfarande att äga det. Och det är lite av en, vissa människor har haft det här perspektivet. Och jag tror att den jag känner till som haft det, det är faktiskt vad heter han? Spooner, Lysander Spooner. Ja, hade han det? Jag är inte helt säker. Det här är bara någonting som jag hört i andra hand, så jag, ja. Men det finns definitivt de som pratar som om det verkligen vore på det här sättet, att du slutar aldrig äga det landområde som du så att säga formellt har börjat äga vid något tillfälle, men du slutar använda vid något tillfälle. Ja, jag vet inte, det känns som att det är lite halmgubbevarning, för att en del mutualister använder det som att det är ju galet att man ska använda saker och ting, eller att man ska äga saker och ting för all framtid. Och då säger det andra halmgubbe från andra sidan mot mutualisterna att så fort man går hemifrån så får någon ta ens mark. Eller så fort man slutar krafsa i jorden så äger man inte längre. Ja, just det, som att vad är egentligen använda? Det är ju som att man håller på och brukar det. Men du håller på, du är på jordplätten. Du sår dina grödor. Och sen så har du jobbat hela dagen och så går du och lägger dig. Då kommer jag dit och börjar använda jorden. Då är det jag som börjar äga det. För att du besitter, du använder lite. Du ligger och sover. Ja! Det är liksom, å ena sidan är det för att du antingen äger jorden i oändlighet, eller så äger du den i en millisekund efter. Ja, eller samtidigt som du håller på att producera någonting med det. Men båda de två, i alla fall när man går och lägger sig och förlorar, det är ju halmgubbat. Det är ju ett kontinuerligt spektra där, att man att jag tror inte någon skulle säga att om man äger 15 000 år eller liksom 10 sekunder, utan både mutualisterna och jag vet inte vad man ska kalla det, rothbardianerna håller väl, eller kanske inte rothbardianerna, men att man håller med om att det finns, ska finnas någon slags gräns när ens ägande slutar liksom. Att ifall jag dör och bara har inga arvingar och så det står en bit oanvänd mark som att varför inte låta någon gå att använda det? Men även om du hade arvingar,
ja. Och du känner att du vill fortsätta äga den här marken. Och om du verkligen åker därifrån och du gör ingenting alls med det, så i alla fall bland de flesta så här libertarianer som för bara bryta av här ett sidospår, ja. I många fall man kommer in i en viss politisk rörelse, det spelar ingen roll vilken man hamnar i, så är det ofta som att man måste godta en massa saker för att man hamnar i den här rörelsen. Och en av de sakerna är ungefär hela det libertarianska systemet. Och i det libertarianska systemet så är det ungefär att du har landägande, men det är inte helt definierat. Jag har inte sett någon text liksom som exakt definierat, okej, okay, du har gått från ditt landområde, efter 1, 2, 10, 20, 100 år så slutar du äga det. Mm. Det är ingen som har definierat det. Och därför så är det lite vagt vad det innebär egentligen att man slutar äga någonting. Jag har för mig att det finns vissa libertarianer som säger att du kommer aldrig sluta äga någonting. Det håller inte jag med om. Men de flesta liksom som kommer in i rörelsen som säger att okay, men du, det verkar ungefär rimligt att du slutar äga det, för att du använder inte det. Du har inte visat något intresse av det. Därför så har du inget berättigande till det. Och var ska man dra den gränsen egentligen? Behövs det verkligen dras? Det kan ju dras av olika delar, alltså marknaden, marknadslag på det. Visst, så vi kan komma fram till kontrakt, det vill säga att okay, om du är borta från din landplätt i 5 år så kommer inte jag ta det. Mm. Men är du borta ifrån den i 15 år, då tar jag den. Mm. Eller då kommer inte jag störa någon annan som försöker ta den. Ja. För att 5 år egentligen, det är... Alltså, land är ju egentligen en... Det är ju en resurs. Och... det, liksom att det som jag tänker mig gör att man får äga någonting, det är att man använder det. Men även om man slutar använda, så förlorar man inte ägande till det. För att jag har massa saker i min lägenhet som jag inte använder. Ja, jag har massa prylar hos föräldrarna som inte jag kan flytta över. Och jag upptäckte... Så här, visa den för dig, Niklas. Ja. Det här är en skjorta som jag håller i. Och den upptäckte jag nu, för jag ska flytta från min lägenhet. Och jag har inte sett den här på jättelänge. Men bara för att jag inte har sett den, bara för att jag inte använt den, så slutar jag inte att äga den. Mm. Det är liksom lite väl... Varför skulle man sluta att äga någonting bara för att man vid en viss tidpunkt inte använder den längre? Och då håller jag med om att okej, det finns ett continuum där. Men att någon gång kommer jag sluta äga den, för att jag... inte visat intresse för det. Fast det är ju skillnaden mellan mutualisterna, att även ifall man visar intresse att man vill äga någonting fast man inte använder det, så förlorar man det. Just det. Om man till exempel äger en bit land som man hyr ut till andra, så kommer man sluta, då slutar man äga den enligt dem. Ja. Exakt, så att om men det är också det här att det blir lite märkligt, man får inte hyra ut någonting. I alla fall inte länge. Jag vet inte hur det är exakt definierat, men man får åka på semester och så här, och lämna sin mark och komma tillbaks. Men under samma tidsperiod, varför skulle man inte få hyra ut den till någon annan? Ja. Mm. Det är egentligen det största problemet som jag har med det. Det är att de säger att man kan inte hyra ut det för att någon annan ska arbeta på den en jättelång period. Så att om jag använder bit mark, jag använder det för att odla jord på den. Ja. Eller jag har haft ett hus på den och någon annan vill bygga en fabrik där. Och så säger jag, visst, ni kan hyra det området. Varför skulle liksom mitt ägande av det landområdet som används, det måste användas av någon, varför skulle landägaren förflyttas från mig till någon annan när vi har skrivit kontrakt på det? För att det är ju en sak om jag säger att jag har inte något kontrakt med någon. Mm. Och jag använder inte det. Men å andra sidan, jag använder det, eller jag låter någon annan använda det. Varför är det så att landägarna ska gå över till deras ego bara för att de är där? Ja. Och vi har kontakt på det. Ja, just det. Så där känner jag att därför håller inte jag riktigt med den mutualistiska synen på det. Sen finns det också lite ekonomiska bekymmer med det, att för att tänk om det är så att det mest effektiva är att så att säga det mutualistiska systemet är mest effektivt. Mm. Hur kan man då se till så att man går mot det mutualistiska systemet? Alltså då kan man ju korta ner att det är inte okej att hyra ut
jättelänge. Att man kan bara hyra någonting visst antal år, sen så går det över i den andres ägo ifall, ifall inte du ska använda det igen. Men om vi börjar med det mutualistiska systemet, hur går jag till att det går över och fortsätter till att det ska vara någon som håller på med längre? Ja. för så som jag pratade med en mutualist som driver mutualisten Mutualism här i Sverige. Mutualism.blog.se väl? Okay. Han menar att om vi ska ha någon form av lockiansk användning av jorden, eller rothbardiansk, som, och vi har mutualistiskt system, då måste det innebära att någon som här på den produktionsplatsen har kontrakt med mig om att den personen inte kommer ge upp ägandet till mig. Så att jag äger ditt land, jag hör ut till någon som bygger en produktionsfabrik där. De där kommer sedan inte att ge upp ägandet till någon annan, eller de kommer inte ta över ägandet för att de har skrivit kontrakt med mig. Och det innebär ju att vi kommer ha en premium för de människor som är mer pålitliga än andra, så att jag kommer att vilja att de får jobba vid den platsen men inga andra. Och det i slutändan det ger ju bara en premie till folk som är pålitliga, vilket i sig är en bra sak, för vi vill ju ha fler pålitliga människor. Men det känns som att det bara är en onödig kostnad för mig att ta, eller för landägaren att ta, för att ha människor som är marginellt mer pålitliga än andra. Så jag ser inte direkt att det mutualistiska systemet, även om, för att jag ser inte riktigt att det är speciellt bra med att man förlorar landägandet till en viss plats. Jag kan ha fel. Jag är inte speciellt säker på det här området. Alltså jag är mycket, mycket osäker på det här området jämfört med att vara säker på frågan om demokrati versus marknadslag. Men jag känner det som att det verkar inte speciellt effektivt med det systemet. Men på Flashback kommer alltid Flashback löser alla problem. Definitivt. Ja, forumet Flashback, om ni inte varit inne där, reagera och börja trolla. Men i alla fall att vi båda två har kanske oberoende, det tror jag inte. Jag tror nog att vi har du har säkert skrivit först och jag läste och sen så glömt bort att det var du som skrivit eller något. Så att, men i alla fall att när man homestädar någonting, varför homestädar man all markyta? Ifall jag homestädar genom att odla vete, borde inte jag bara ha rätten att odla vete där? Och för det är ju att i den klassiska traditionen, ungefär den libertarianska traditionen som vi alla liksom kommer in i, då är det ungefär som att okej, du odlar vete, då har du rätt att odla vete där, men du har också rätt till att bestämma vad folk har på sig för kläder på den här marken. Ja, det följer inte, tycker jag. Nej. Att om jag gör aktivitet X, så är det aktivitet X jag ska få fortsätta göra, inte hindra andra från att göra Y som inte berör mitt. Till exempel ifall du plockar blommor i min skogsdunge eller någonting när jag odlar träd som inte påverkar min trädodling överhuvudtaget. Varför ska du få bestämma att jag får inte plocka blommor där? Och varför skulle du inte få vara homosexuell på min mark? Nej. Eller min mark, att marken jag använder. Ja. Och det är ju någonting som jag vet att många andra på Flashback lägger fram det här delen, att okej, men det är inte liksom markägandet som man äger, utan det är användandet av marken. Det är den speciella produktionsprocessen som man äger på marken, eller det är själva sysselsättningarna. Börjar man gå till en viss mark och gör en viss sak där, då har man rätt att gå tillbaka och göra samma sak igen. Och det är inte så att mark är helt exklusivt. Det går att ha rätten till att odla vete eller träd på en plats, men du kan också ha samtidigt rätten att odla svamp där. Mm. De behöver inte vara i konflikt med varandra. Nej, verkligen inte. Och det kan ju vara, det finns ju andra saker som inte heller är i konflikt. Använder som utsiktsplats, skidbacke och Ni kan spela in en musikvideo på en åker. Ja, som inte påverkar odlingen överhuvudtaget. Man får vara försiktig då, så att man inte går på åkerplatsen. Jo, exakt, men då har man ju ändå, då har man ju inkräktat på bondens rätt att, just det, att odla. Ja, vi fortsätter.
glaset gick sönder här. Ja, kör på, men ja. Håll med dig. Bonden har rätt att kunna liksom se till så att han får odla vete där. Mm. Men du kan komma dit och se till så att ni kan producera musik. Om ni bara inte går på veteodlingen. Ja. Så det är ju någon slags allemansrätt, homesteading-princip. Alltså, det är inte det att allemansrätten är liksom inte det grundläggande. Utan jag tycker mer att det här är liksom mer lockianskt. Alltså det här med att man äger det som man blandar sitt arbete med. Och bara det. Just det. För varför skulle man börja använda liksom bara för att det är på samma plats, varför skulle man börja äga det också? Ja. För liksom det är lite godtyckligt. Okej, vi är liksom på samma vad heter det, rumsområde. Men varför är rumsområdet viktigt? Mm. Ja visst, det är ekonomiskt viktigt att liksom om jag sköter en farm så vill jag kunna se till att inkräktaren inte kommer dit. Så det finns många ekonomiska fördelar av att jag liksom kan ha exklusiv äganderätt av området och inte bara liksom uppfödningen av får eller någonting, för att jag vill kunna hålla borta folk som vill jaga får. Mm. Liksom, men om jag inte behöver ha den ekonomiska, om jag inte behöver liksom hålla den kontrollen, då finns det ingen anledning för mig att hindra människor från att gå på området samtidigt som de inte stör mina får. Mm. Och så är det ju ute i exempel Ramsvik i Bohuslän. Mm. Att man kan gå in och gå bland korna och gå ner till vattnet och sådär. Mm. Att korna går runt och betar och man... Man stör inte korna. Nej, och man stör inte bonden alls. Och att man slipper gå runt en omväg på några kilometer typ för att gå runt hela hans ägor liksom. Mm. Så man kan tänka sig att all den här, vad heter allmänningen? Ja. Vad heter den allmänningen? Allmän vilken då? Allmänna rätten. Allemansrätten. Allemansrätten. Alltså den är ju ekonomiskt effektiv. När man liksom har med människor som inte vill inkräkta på andra människors landområden. Och för alla människor som är libertarianer så är det ju självklart att man inte gör det. Mm. Så för libertarianer är det ju självklart också att man borde ha rätt att om man, så länge som man inte stör den sysselsättningen som någon håller på med, så får man gå på det. Man får använda det landområdet till andra syften. För att om inte du liksom har exklusivt hållit på med allt möjligt som man kan göra på ett visst landområde. Håller på med. Ja. Tills du tappar området. Tills du tappar området. Mm. För att då liksom, då kan inte jag, om du inte gör det, då kan jag fortfarande gå dit och göra andra saker. Och varför skulle du kunna få hindra mig då för att göra de saker som inte hindrar dig för att göra de sakerna du vill göra? Så att då löser man ju problemet med att det skulle vara den här ensamma härskaren som också är lite handgubbe eller feltänk. Men att då har man inte rätt att bestämma över alla som är på sin mark. Mm. Utan ja, man har bara rätt att skydda sin egen aktivitet. Mm. Men jag får ändå ta upp att det skulle kunna vara så att det kan uppstå någon figur som till exempel säger att jag på en, jag har ingen villa, men säger att jag äger en villa och på den här villan så gör jag saker som liksom jag gör hela tiden. Jag har grillfester och jag spelar fotboll på gräsmattan och jag tar fotografier där och jag gör massa saker som hindrar andra människor från andra platsen samtidigt. Mm. Då har jag verkligen exklusivt ägande av det här området. Och det tycker jag är vettigt, för att man vill inte att så här lodiska eller man vill inte att andra människor ska kunna komma dit och liksom inte på det närmsta området kring huset och allt. Nej, för att där sysslar jag med saker och det är väl att andra ska komma dit. Men säg att jag gör det överallt, eller att man har en förening av människor som gör det överallt. För då har vi det här problemet som filosofen Herbert Spencer tog upp. Och det var att tänk att vi har en ägare av land som liksom verkligen äger och även på det här exklusiva sättet äger allt land och säger till människor som att okej, om ni vill vara på mitt landområde så måste ni ge mig pengar eller lyda mina lagar eller både och. Och det är ju ingen speciellt bra situation, för att om man föds upp i det samhället så är det ju inte så mycket annorlunda än att växa upp i ett samhälle med en stat. Mm. Och det är ju fortfarande väldigt negativt med alla de här incitamenten som den här landägaren har, och det vill man undvika. Så jag tycker att det
det finns praktiska exempel på att lösa det problemet. Och om man inte kan lösa det praktiskt, så tycker jag att man borde kunna gå ifrån den, vad ska jag säga, den rättighetsfilosofi som vi utgår från. Så att folk kan få öppna upp för nya områden där man kan agera helt fritt, så att man inte behöver lyda under någon härskare. Mm. För det är ju ett argument som mutualister framför, att, att landägaren, om man får äga för alltid, så kan, är det ingen skillnad mot att ha en stat, precis som du säger. Då är det som att vi står för feudalism och sådana grejer. Men jag tycker att det här argumentet skulle lika gärna kunna användas mot mutualisterna. För de säger också att i den här lilla plätten som man använder, den där man besitter och brukar, då har man absolut äganderätt till den. Får bestämma vad folk har på sig för någonting och sådana saker. Men då är det liksom bara att okej, enligt det här systemet skulle man också kunna ha ett system när någon blir allhärskande och har jättestort område och kan bestämma över alla. Mm, och man använder väldigt mycket mark. Ja, eller att en förening av människor som äger väldigt mycket mark. Mm. Där har man också ett problem med att människor skulle kunna säga att men vi vill inte att folk ska bete sig konstigt eller annorlunda här. Vi ska bete sig som man alltid har gjort. Mm. Så man vill undvika det också. Ja, och det är väl vad vi har att säga om landfrågan. Ja, i alla fall introduktionen. Ja, så det är en stor fråga. Det var ju bara en introduktion med ett krossat glas. Ja.